ஐதீகம். Fem, fyra, tre, två, ett, kör! 250! 5 höger minus, 120. Krön till 6 höger över krön, nyper 4 minus. 80. Sen 3 vänster. Plus. Öppnar. Halvlång. 5 vänster minus. 60. 3 vänster plus över krön. Till 5 höger över krön. 120. Sex vänster över krön. 250. 4 höger plus över litet krön. 60. Krön 120. Litet krön till tvär vänster, till 3 vänster plus. 50. 5 höger minus, 150. Litet krön 80. Och krön 50, 3 höger minus. 50. Litet krön 5 höger, 50. 5 vänster minus över krön, lång nyper över krön. 100. Litet krön till 4 vänster plus över krön. Till 5 höger minus, 120. Krön 80, krön 100. Och krön 50, 3 höger, 80. Fem höger minus 60. Krön 180. Biter som fan. Sex höger, pass upp till 2 vänster. 180. Fyra vänster plus över krön. 180. Krön ner 60. Fyra höger minus. Öppnar halvlång. 30, 4 höger, 120. 4 höger, 150. Krön och gupp, 150. 4 höger plus, 150. 3 vänster minus, 50. 4 vänster minus, 120. Och 4 vänster plus 60. 5 höger minus 120. Kort 3 vänster minus i vägskäl. 60. Litet krön 60. 4 vänster 180. Krön 80. Sen 3 vänster över krön. 150. Krön 4 vänster minus över krön. 60. 3 höger plus över krön. Till krön. 100. 4 vänster. 120. 2 höger plus. Öppnar förbi vägskäl och nyper. Pass upp. 2 höger. 250. Lyft 40, 3 höger plus, upp 120. Och krön 120, 2 höger, 50. 2 höger minus över krön. Till 4 vänster, 150. 4 vänster minus, öppnar och nyper något över krön. 40, 3 höger, 200. 200. Pass upp, öppen 1 vänster, smalt. 40.
och öppen hårnål höger. Nyper över krön. 60. Tre vänster över krön. 50. 6 vänster över krön. 150 över litet krön. 3 höger ner 50. Pass upp 2 vänster minus över krön. Öppnar och nyper över krön. Till 2 höger med sten i innern. Till 5 vänster 50. Krön 100. 6 vänster över krön. 60, 5 höger minus, 60, 5 höger, öppnar, pass upp och nyper 2 plus. Till krön. Till 4 vänster minus över krön, 30. 3 vänster, krön 120. 5 höger 150. Krön 40, pass upp, 4 vänster plus ner. 3 höger minus. Till kort 4 vänster plus. Och pass upp 2 höger plus. Nyper minus. 50. 4 vänster minus lång. 60. 4 vänster 30. 3 höger över krön. 60. 4 vänster plus. Upp 60. Krön 120. Och där är vi i mål. Kändes bra. Ja. Vilket bett det var här. Ja. Fan, här släpper du ingenting. Nej. Gött.